Bygget av Volvos nya och 16 000 kvadratmeter stora produktionsanläggning i Köping, T3 kallad, går i rask takt framåt. Idag på tisdagen genomfördes en minst sagt symbolisk viktig handling då den första 30 meter långa och drygt 30 ton tunga takstolen med millimeterprecision lyftes på plats. Om ungefär 8 månader beräknas den nya fabrikslokalen stå färdig att tas i bruk. Det är en stor milstolpe att vi kan börja montera takstolarna. Det har vi väntat på lång tid nu. Så vi ser fram emot dagen idag, var det första takstolen ska på plats. Det har gått jättebra. Det är jättekul att se. Sist ni var här, då var det bara pålar i marken och nu börjar det växa fram en fabrik med stommen börjar komma på plats. Det är jättekul. Och senast vi besökte bygget vid industriområdet vid Ulveleden var i september i fjol. Då hade det klassiska första spadtaget nyligen tagits och schaktning och pålning pågick som bäst. Sedan vi pratade vid senast så har vi ju upphandlat en byggentreprenör för T3 i fabriken. Och det är byggentreprenören som håller på nu med att bygga. Så vi har färdiggjort pålning och nu har vi så påbörjat att bygga fabriken. Och också kontoromklädningsrummet för T3. Och det rullar på enligt plan. Här råder just nu full aktivitet. Uppskattningsvis 30-35 personer är sysselsatta med bygget. Men det varierar förstås mycket beroende på i vilket skede byggprocessen befinner sig i. Den nya kontor- och omklädningsbyggnaden tillhörandes T3 påbörjades så sent som i mars i år. Och Jakob beskriver det som att bygga Lego som dansk kan är. Bitarna eller betongelementen kommer från närliggande strängbetong i Kungsör. Och genom god planering och med tidiga beställningar finns elementen på lager i grannkommunen och körs in vart efter de ska monteras. Som den idag första takbjälken som rullade in på förmiddagen. Ett både tidsbesparande och effektivt sätt att bygga. Vi är ju vid stommonteringen nu. Och så i maj månad då kommer vi att börja gjuta plattan och också montera taket. Så från maj till augusti så kommer vi att jobba med plattor och tak. Och när vi har gjort liksom fabriken tät så kommer vi att börja installationsarbetet. Och då väntar alltså installation av el, ventilation, vatten, avlopp och inte minst i ordningställandet av produktionslinjer. Även om byggstarten i sig blev försenad så håller däremot tidplanen och inga överraskningar har man stött på. Vi har ju utmaningar med det generella omvärldsläget vi har just nu. Det skapar vissa utmaningar på leverans och pris på byggkomponenter. Och där har vi jobbat tillsammans med Volvos inköpsavdelning för att mitigera de risk på bäst möjliga sätt. Men vi har inga indikationer på att planen kommer att förskjutas. Så det är fortfarande januari 2023 som gäller. Där ska vi vara klara med fabriken. Ja, byggstarten blir av förklarliga skäl försenad på grund av den rådande smittspridningen av covid-19. Dessutom rasar nu också ett krig i Europa. Det har varit några år med utmaningar. Hur har det då påverkat produktionen och verksamheten här i Köping? Vi kommer från en pandemi och vi har haft problem med försörjningskedjan med material och sen så har vi ett krig. Det är klart att allting det sitter ihop så att det påverkar ju, men än så länge har vi inte haft någon större påverkan just av kriget, utan det är väl mer det allmänna som alla drabbas av med ökade bensinpriser och så vidare som påverkar hela världen. Ja, sen drygt 2 månader tillbaka är ju också restriktionerna hävda. Så nu rullar hjulen för fullt igen. Nu är det inte bara den nya produktionsanläggningen T3 som står på agendan här på Volvo i Köping. Nej, enligt ett planprogram som sträcker sig fram till år 2025 inryms även en ny reception där arbetena påbörjas i höst. Förvisso redan befintliga lokaler, men det ska rivas och det ska byggas om. Därefter, i mars 2023, drar ytterligare ett projekt igång med omfattande renovering av befintliga kontorslokaler. Projekt som också ryms inom ramen för en budget på dryga 500 miljoner och det planprogram som tagits fram. Det satsas med andra ord på Köpingsanläggningen och de cirka 1500 anställda. Och som vi berättat tidigare kommer den nya fabrikslokalen att vara en ljus, modern och energieffektiv anläggning med en beräknad livslängd på minst 100 år. Det är jättekul att vara igång nu och att det växer fram en ny fabrik här i Köping. Det tycker jag är jättekul. Det är klart att det är ett stort steg för oss att vi kan konsolidera vår verksamhet på en sida järnvägen.